Lessebo Goy förlorar derbyt mot Tomatorp med 3-0. Tränaren Anders Andersson, vad då säger om dagens match? Vi har en fantastiskt bra första halvlek där jag tycker vi äger matchen lite och spelar oerhört disciplinerat och bra. Sen fördärvar vi ju det i början på andra halvlek där vi är inte på tårna och spelar lite pojklagsfotboll och får inte bort bollen i lite tajta lägen som gör att, och det blir vi straffade. Det har man tagit vara på det. De är så pass bra då också att de tar vara på de chanserna. Vad säger du om inledande 10 i andra halvlek? Ja, det är för dåligt. Då uppträder vi som ett bottenlag. Det går inte. Vi kan vara nöjda med 45 minuter och tror att det räcker. Då lägger man när man lägger. Så är det. Är målsättningen att klara sig kvar eller? I den ja, det måste det ju vara. Vi kommer ju inte få kriga med om de platserna i botten där. Kvalplats eller kanske något snäpp till, det är det vi försiktar till. Hur var det att spela efter så mycket publik då? Det var väldigt kul. Det är få tillfällen spelare får uppleva de här matcherna, så de ska ju ta tillvara på dem och njuta så mycket som möjligt. Därför är man lite extra taggad med de här derbyna. Det är ju jätteroliga matcher. Tack så mycket och lycka till. Tack för det.